Vilken save! Oh shit! Jag säger inget. Nej! Yes, fuck you guys! Vad fan är det för den där specialgrejen? Vad heter det? Det är logiskt. Jag vet inte vad mer jag kan säga. Wrong way! What the fuck? Fuck you! Hela att ni får left men jag gick fel väg. Nej, what the fuck? Nej. Det springer ju saker. Vänta på mig, grabbar. Oh, man bara pre-jumpa. Oh! What the fuck? What the fuck? Jag fuckar upp! Nej, jag fuckar upp! Därför du inte ska grappla mig nu, Flora. Det buggar bara för den här grejen. Nej, vad fan? Yes, du fuckar upp, amor. Kämp. Vad fick du fart om det är jag? Jag tryckte space. Ska man klicka space? Ja, du måste aktivera den. Fuck you, hur fan får du skit? Nej! Nej! Varför lämnar du då? Oj, har du att jag inte kunde en enda kontroll och ni sprang iväg och jag dog. Du behöver bara tre kontroller och kunde. Det var en bomb för fan. Jag är kör redan. Jag är inte logiskt någonstans. Jag kör ni iväg. Vet du Marcus, jag la den bomben. Jag la den bomben, Marcus. Nej, jag tänkte så. Och aktivera den. Nej. Fuck, tweet. Nej! Nej! Jag vet inte vad man ska. Have mercy! Nej! Dö! Nej, jag kommer dö. Jag kommer dö här, jag kommer trilla på någonting. Jag kommer dö. Bara hoppa det hela tiden. Freeze honom. Fuck you! Jag kör det. Fuck you! Vi gjorde det. Vi dog bara två. Det var inte smart. Det var fan du. Det var fucking big time. Det var inte bäst. Vi fattar inte att tappa en fart av det där. Fan vad ful din gubbe är, Fille. Fuck it, du är ful, Radde. Fuck it, då. Min gubbe är cool, alltså. Oj, nej. Han hoppar över bussen. Jag har alltid sprungit in den varenda runda. Ja, Fille, du har spelat detta innan. Nej, då. Fuck you. Fuck you, vem är du? Man kan dodge den, men inte hur. Häng dig på vinden. Jag tror man kan typ ducka du så dodgar den. Nej! Nej! Kom igen då, nej! Nej! Kolla på backen att det poppar. Han får dyka. Nej! What the fuck? Fille, du buggar. Nej! Han bara dyker. Fel. Yes. Häng dig på en sväng bättre än allt. Oj, bara börja från ingenstans. Det här är den coolaste gubben i spelet. Okej. Okay. Åk inte när Macke trillar på allt ändå vinner. Jävla ut. Du säger hur kassat du är. Va? Aj. Så får ni boosten till dig. Oj. Jag springer in i saker. Men varför hoppar man inte på space? Jävla skit. Det är du pluggat kontrollen, hör jag. Alltså, fuck. Jag hatar livet. Jag hoppar på fel hela tiden. Varför hoppar man inte på space? Jag fattar inte det. Vem fan hoppar på space? Du hade pluggat kontrollen, hör du verkligen. Nej, jag hade kollat vad skiten var. Jag sa inte att det var pluggat. Jag ska faktiskt ändra till space också. Jag gillar att sätta. Eller nej, jag vill ha det på space kanske, jag vet inte. Jag vet inte vad jag vill ha det på. Du vill bara ducka på någonting mer än det du har nu. Oj. Jag fuck ur. Fuck, hur käften? Nej. Jag tänker aldrig på det. Skillar på att man kan fälla. Du skrattar inte, jag vinner i alla fall. Nej, så inte den här gången. Vänta den här gången! Nej, jag är inte redo. Jag är inte redo. Spana vid dessa. Jag håller på kontroll. Jag kolla! Jag håller på med kontrollen. Vad dö. Mike, jag stanna. Vad dö. Fille, du... Ja, nej, du ska dö. Stanna, Fille. Vad dö, Fille. Häng dö, Fille. Kom, låna lådor nu. Fuck you, Mike. Måste inte vara någon lådor. Ah, yes. Det är bra, Mike. Gotcha. Det här har no chill. Det var att starta direkt. Oj, det var också. Fuck.
fuck vart ska han? Jävlar. Ja, det funkar inte ju. Kontrollen funkar inte. Jag vet inte var jag är på väg. Jag bara gissar helt fel. Oj, fuck, jag flög in emellan. Nej, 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 nej. Jävla piss. Nej. Fuck you. Vad gör de med det? Fan, jag spajt. Jag vet inte. Ja, man trillar på dem och där är vad man gör. Så här lägger man ut. Jag hatar dem, jag hatar dem så jävla mycket. Det är det bästa som finns i hela världen. Sätt dig. Vad fan svärvar du för? Vad ska vi? Jag sa inte jag rätt väg, jag sa inte jag rätt väg. Vart var är jag? Det finns ingen rätt väg. Vad? Bara för att du fick boosta för. Bara för att du fick boosta för. What the fuck var det? Han stannar, bara vifta. Han bara vifta. Han bara vifta, man. Jag hatar det så. Alltså jag... Ett upp mig, ett upp mig! Fuck you! Nej! Vad fan var det där? Jag kan... Nej! Nej, det hjälpte dig mer! Nej! Nej, det hjälpte dig Nej! Kom här nu! Sämsta borde... Jag hatar dessa! Jag hatar... Rick... Varför du avkar alla i början? De har alltid en grapple också. Fuck you, Mike, vad kan du ställa mig? Nej. Denna vägen här uppe är inte bättre. Nej. Nej, för helvete. Nej, vad så fucking, varför jag som blir... Nej! Jag tar tillbaka den. Det var fan du inte på vägen. Han rallar leden. Double hit. Jag hatar dessa. Men kolla hur så till där nere. Ja, jag hänger med här nere. Wrong way. Nej, det får ni för boosten. Jag kommer bli knullad. Jag dog. Hur fan boostar man? Jag vet inte fattat boosten än. Jag har snett. Kör du bort en kommel, Mark? Hur gör man? Ni trycker bara, hallå. Ni trycker bara space när ni får boosta. Ta ljudbanan. Ja. Prova hålla in den. Men fuck, säg beställa med dig istället. Ljudbanan. Stadsjävel. Ni får en viss 10 boost varje sån när ni springer igen. Nej. Det är varför du vinner. Och så är det en låda som jag inte säger. Vad säger du? Fan, hoppar man på fel knapp också. Fan, jag gör här uppe. Nej. Jag fryser. Nej, jag trivs inte i kallt vatten. Vad fick du? Det var jag. Jag ska inte springa. Nej. Jag har inte tid med detta. Man bara kör. Oh. Nej, så träffar jag bomben med min grappling hook. Skojar du? Felix med en dörr. Jag träffar fucking bomben med min grappling hook. Fuck you, Phil. Fuck you. Fan, vilken lång fris. Fan, vilken lång fris. Jag sparar den så länge. Det är alldeles för lång. Vad hoppas. Oj, vad fan är jag? Oj. Jag vill inte byta till mer distinktiva figurer. Men jag hatar mig så långt fram, så ser man inte ett skit. Jag kommer dö när jag är död. Bra på kuk. Nej, fuck you! Kom igen, alla, se! Allting jag tog bryta benen. Hajen kommer. Jag tappar farten i den. Vi kan fortsätta uppåt. Det är inte lika kul. Aj. Fick troll. Ha, fuck, jag är inne i klossar. Och Ralle, what the fuck? Nej, what the fuck? Ralle, vad gled i väg? Jag
Ralle var först. Ralle var först hela tiden. Så var jag fuckad med dem. Jag sände vem jag är. Jag sände vem jag är, fuck you Phil. Jag hoppar ut. Nej. Vad gör jag där uppe? Vad gör jag där bak? Oh lord! Oj. Nej. Du vill inte skratta. Du bara tyst. Tyst med dig. Tyst. Nej, vad gör du? Du inte prata. Jag vet inte hur man hoppar längre. Du vill inte prata. Du var bara tyst. Nej. Vad fan är han med? Vad gör du? Fan, jag gav dig en boost, Phil. Ja, yeah, thank you my friend. Eller kommer jag att röra alla. Precis! Nej, oh nej. Vad fan det är, vad fan är det? Det kommer jag, men det kommer jag inte säga. Nej, varför på mig? Vad fan är jag? Jag ligger rätt där, det är första gången. Jag är så glad över mig. Yes, du släppte ner mig. Nej, jag har inte tid med detta. Nej, vänta på mig. Lite, nej, fuck you! Kuk. Kom igen, låt mig vinna på en gång så kul! Snälla! Ja, det var två kvar för helvete. Ah, så trillar jag på allting som finns. Är du snart död? Är du snart död? Jag såg det. Nej! Varför du träffar mig? Träffar den dig själv? Ja, Kamera! Hurra! Åh, fjärna! Ja, men kolla killen! Nej, Marcus. Åh, oh, fuck you. Jag stack mig sitta ner dig. Nej. Nej. Kolla fisken! Nej! Oh my god, camera! Jag stängde inte alla. Fan, missila! Det var jag. Fuck you, du kastade missila en. Jag gissade upp. Alla gissade upp. Oj. Nej. Jag ska ingenstans. Jag fan, hur kommer jag längre bak? Vi grapplar dig. Prova då. Fuck, jag inte grapplar den. Jag dör alltid där. Det var bara att jag kör den. Jag kan träffa mig själv med raket. Men jag kan inte mig. Fuck you, Ralle. Helvete. Ralle grapplar mig, jag grapplar tillbaka. Och så bäng någon grapplar mig också innan det. Ja, vad jag. Sök på den killen. Fuck you. Kolla, dyker till mig uppåt. Jag dyker på väggarna. Diving the walls. Fuck, de jävla där. Diving the sugar walls. Ja, det är slutet för någon av er. Det som vinner, den vinner allting. Du killar ju på allt sätt! Eller hur? Sharken är open som fan! What the fuck? Nej! You fucked up! Hur fan gjorde du tidigare? Jag var desperat, okej? Jag var länge av allt jag hade.